Hej, jag står nu här på Stockholmsmässan i Älvsjö och ser det fantastiska arbete som utförs här. Det är Locum i samarbete med Försvarsmakten och också övriga delar av Region Stockholm som inte bara bygger ett fältsjukhus utan faktiskt ett helt sjukhus i moduler och också är naturligtvis i samarbete med Stockholmsmässan. Ett fantastiskt arbete som kommer att skapa 140 nya vårdplatser redan på måndag. Och därefter hoppas man kunna bygga ut med 100 vårdplatser till varje vecka upp till ett antal av 600 vårdplatser. Jag vill rikta ett fantastiskt stort tack, ett enormt stort tack till alla de som är med och gör detta arbete. Det är fantastiskt det ni gör. Stort tack för era insatser. Tack!